vinner i 2017. Mannen som på Power Slam 15 ska möta mig i Odalen. Här är det för mycket snack. På Power Slam 15 så är det vem som kommer att vinna ringen som betyder något. Och inte hur mycket du babbel. Lycka till, Espen Olsen. Och du tränger där.